Kände jag ens till Wayne Wilter 14, alltid med team. Och idag tänkte jag köra min absolut första wager-match faktiskt. Det är det här laget jag tänkte köra med, om ni undrade. Så är det här laget. Jag har några lag, men jag känner att det här är det laget jag känner mig bäst med. Jag känner mig att jag spelar bäst med det laget, jag vet inte riktigt. Men nu ska vi gå in och invita han i alla fall för att se här. Det är för 50 000 coins ska vi spela med. Där är han. Moldy Boar. Skicka en invite, hoppas han väntar. Play friend stod det. Vi får se om han joinar matchen. Nu ska vi se här då. Jag kommer väl tillbaka snart. Och här, han joinar direkt. Serie A, det är det lag jag ska spela med. Bytröja grabben. Bytröjor. Bytröjor bra. Nej, bytröjor. Jag gillar att det är sådär, ja, så ja. Jag gillar inte när färgerna är typ lika, ganska lika på tröjan, då får jag typ panik. Men nu ska vi se, vad har han för lag? Serie A har han också. Det är ett ganska bra lag. Ganska lika som mitt faktiskt, fast annan formation. Han har satt på såna där alltså den jäken. Han har satt på såna här plus 10 kort på sina anfall. Ser ni där, man ser det på anfallaren. Alltså fy fan, som var lökigt. Ja, det är ganska ybre. Ja du, men det är ju om 50 freaking tusen också så. FC Eskilstuna, jag kan ju gissa på att han bor i Eskilstuna i sådana fall. Alltså fy fan, jag börjar bli lite nervös nu alltså. Nervositeten kommer regna, fy fan vad jobbigt det ska vara. Då kan vi gå för en sån här direkt, ska vi försöka sätta den direkt, kom igen. Fy fan, den här matchen kommer bli en riktig, det kommer vara så svettigt. Fy fan, vad gör han, vad gör grabben, vad fan, men du. Nej, vad är det här? Oh my god, vad fasen, backarna bara flyttade på sig, eller vadå? Men herregud, vilken räddning. Och det där var då livsviktigt att han räddade den där jävla bollen. Vad händer? Han har någon egen specialitet forma. Nej! Fy fan. Kom igen nu, Ballo, 2-1. 2-1. Nej, men vad är det för passning? Det var nog den sämsta passningen jag sett. Balotelli. Nu då, oj. Arturo Vidal. Och Vidal, men vad fan, kom igen nu grabben. Balotelli, yes. Mario, Super Mario, Mr. Balotelli. Oh my god. FIFA, jag trodde att han skulle rensa den, men han plockar upp den. Det var inte det absolut hårdaste skottet tyckte jag, men vi har 1-0. Oj. Jävligt nervös där alltså. Nej, alltså han är fan bra. Han är fan bra på det här spelet, den här grabben alltså. Fy fan, han har haft några bra skott i alla fall, några hörn, eller inga hörner, men några bra lägen har han haft. Dina tal, han är ju liksom, om man låter han skjuta ett skott, så då jävla går nog fasen in alltså. Så nu får man försöka hålla ett hyggligt för, och inte slänga bort bollen så. Fittans jävla ner. Fy fan, jag sa precis dina tal. Vad gör jag? Jag bara passar bort bollen, vilket jävla misstag. Tab of the year, eller vad man säger, man. Nej, det var, nu är det väl 1-1. Nu får man bara börja om på noll helt enkelt. Kommer jag spring då? Men du måste skoja med mig. Du måste joka med mig. Han sätter den till. Han sätter en direkt. Alltså, wow. Okej, nu lugna ner här alltså. Yes! Balotelli! Super Mario! Alltså, den här matchen, det här, ingen av oss kan försvara. Jag var tvungen att göra ett inlägg, alltså det, de är OP. Balotelli är riktigt bra på nicka och jag var tvungen alltså, fy fan. Oh my god, jag är jävligt nervös alltså. Det är ändå 50k liksom. Nu då, kom igen nu. Super Mario. Passa på. Sämsta pass jag sett. Balotelli. Hattrick. Balotelli. Hattrick efter 34 minuter. Oh my god. Han är så jäkla bra på det spelet.
Han är så jäkla bra på det här spelet. Och nu har jag ledningen, alltså det är sväng. Först tog jag ledningen, han vände till 2-1, nu har jag vänt till 3-2. Den här matchen alltså, oh herregud vad den här matchen är. Helt crazy, det kommer nog bli ett par mål till kan jag nog gissa. Nu har Pjanic, 7. Oh my days, alltså fy fan. Herregud, oh, det där var inte långt ifrån att han gick in. Kom igen nu då. Han har lovat att han kommer sätta en jävla hörna, så jag hatar hörna. Jag hatar, åh. Oh. Sparka upp den nu då. Barbo! Nej men du kan inte blåsa av där domaren. Du måste skoja med mig. Jag var fri. Barbo var fri och domaren blåser av matchen. Eller halvleken. Men herreg, vad gör domaren? Här har ni statsen i alla fall. Jag har, ja, vi har typ exakt lika många skott. Han har 2 mer skott på mål. Jag har 5% mer bollen att ha. Ja, det är en ganska jämn match där. Men jag har ledning med 3-2 och hoppas att jag kan vinna den här matchen. Det är ändå 50 freaking smackaronis vi snackar om här. Så. Ja, det är så vi jävlar. Så nu gäller det. Andra halvlek, men för fan vad domaren, han blåste av när jag var friläge. Jag lovar att vi kommer förlora matchen, kommer titta tillbaka på det där läget. Och om jag hade satt det där så hade jag vunnit matchen. Man bara, jaha. Nej men du, åh oh, tackar. Gode Jesus man. Nej. Oh. Fy fan. Den här matchen är ju helt tokig. Känner att vi håller i bollen lite, lugnar ner spelet lite. Hittar ytan. Ja, det var inte det rätta. Nej. Håll. Fan. Kom igen nu, grabben. Nej. Sparka bort den bara. Herregud, alltså. Nej. Fan. Varenda gång jag tappar bollen får jag panik. Nej, fan i helvete. Fan i helvete. Åh, tackar att han var offside. Tackar du helskotta. Den här matchen är ju tokig. Jag ser Balotelli där borta. Han är OP. Kolla han. Nej. Bra där. Vem är det konstant? Vi måste dra inlägget. Det är... Oj. Inlägget. Nickar han då. Besa Gleta. Nej. Lugna. Coola ner. I Barbo. Ballo, Balotelli! Nej! Fan! Helskotta, satan! Oj, vem är det? Pjanic. Han har bra skott, jag har hört. Nej, men du. Oj, den här matchen är helt tokig. Spring dit, fan. Nu då. Balotelli. Nej, för fan, du måste sätta den, grabben. Helvetes fasen, satan, ja. Pang, alltså de där missar man inte. Ballo konstant. Passar in den. Till Ballo. Jag har panik. Vem ska jag passa? Det där är inte offside, domaren. Jag skulle bara skjutit. Jag skulle gjort ett inlägg. Jag fick panik. Nej, det var dåligt, domaren. Dåligt. 70 minuter. Det är bara 20 minuter kvar. Och den här går ut. Vi tar ett inkast. 20 minuter kvar på den här matchen. Jag behöver bara hålla ut i 20 minuter så har jag vunnit 50k. Nu då. Balotelli! Nej, stolpen! Du måste skjuta! Yes! Fan i helskatte. Jag kunde ju dödat den här matchen där. I stolpen. Och där. Hur fuckar du inte sätta den, grabben? Åh, men du är konstant. Du ska inte lägga Pjanic. Nu lägger du den in på Balotellis huvud. Och du nickar. Åh, den är bra. Yes! Yes! Och Balotelli 4 mål den här matchen. Han är ju helt tokig. Åh, fy fasen. Det där är viktigt. Det där är livsviktigt. Jag kan förstå. Det där måste vara tungt för han. Alltså, det är inte... Ah, jag får också... Jag får alltid panik. Eller får alltid damp. Nej, men nu får vi...
på allt det. Men vad i helvete? Nej, vad i helvete gör jag? Vad i helvete gör jag? Ingen straff! Bra där, men jag får alltid damp när jag släpper in eller hörner. Oh. Nu då, kom igen, Ballo! Åh, oh, Ballo! Ballo! Ballo, Ballo, Telli! Nej! Sparka bort! Ge! Satan! Och han försökte passa, han försökte passa. Han skulle bara skjuta den där. Nej, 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 passa inte iväg bollen! Sparka bort den bara, fan, det där blev hörna. Blev det hörna? Satan, alltså. Fan, han slår in den. Snicka bort den! Oh my. Ska vi försöka en Lauren? Kontring, och sen nu. Kontring. Nu då, stick då, stick då. Fan, fan. Fan, alltså. Det är bara 5 minuter kvar. Han måste göra 2... Nej, men det är sämsta passen. Han måste göra 2 mål. Fy fan, alltså. Fy fan! Han är för snabb! Nej, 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 4 minuter kvar. Helvete! Helvete! Helvete, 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 helvete. Ibarbo, slå inlägget på ballon, Ballo, please. Please, du behöver bara göra 1 mål till. 1 mål till. Hem med folket! Vad gör ni här uppe, pojkar? Hem! Blås av, domaren! Doma, för fan! Blås av. Han blåser då! Yes! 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 Åh, fy fan, Balotelli, din legend, din levande monster, din... Åh, jag älskar han. 4-3. Jag vann 50k. Oh my days. Vem gjorde assisterna till han? Pjanic, Vidal, Maicon. Oh my days. Nu kommer väl tillbaka. Jag kommer tillbaka snart när vi har köpt... När han har köpt min spelare då. Okej, då är jag tillbaka här då efter matchen. Det har gått ett tag också. Och jag skrev till han. Jag lägger ut ett guldkontrakt. För 50 000 om mitt lag när det heter Byggda City, skrev jag till han. Och då skrev han till mig. Först börjar med det här att han skrev det här. Körde jag Haider Mohammed. Vi spelar en match för 70 000 och så där. Jag bara, nej, men om 50 000 så går det. Ska jag filma och sen vann jag matchen. Då skrev det här. Skicka inte det här till mig. Att vi är igen. Jag vet inte riktigt hur han har med stavningen. Alltså. Vi är om du... Han menar väl vi kör igen. Och om jag vinner så får jag 100 000 av han. Om jag vinner så får jag... Eller om han vinner så får han 50 000 av mig. Och skrev jag, nej, jag kanske senare. Och då skrev han, nu. Och då skrev jag, nej, men du får fan betala nu. För du kan inte gå in i en wager och så. Och då skrev han det här. Har inte pengar. Jag har 1456 coins. Så liksom han gick in i en wager match för 50 000. Och hoppades på att han skulle vinna. Om han skulle vinna, då skulle jag ha betalt 50 000 till honom. Då hade han fått 50 000. Han hade blivit asglad och allting. Men när han förlorade, då har han inga coins. Liksom det är... Det är jävligt dåligt. Och så skojar du eller... Han bara, nej, jag skojar inte. Man bara, hepp. Och så försöker han ok och förlåt liksom. Bara, förlåt liksom. Det är... ja, du. Jag vet inte fan vad man ska säga liksom. Han går in i en wager. 50 000 vill han ha. Först vill han spela för 70 000. Han vill försöka ha ännu mer pengar. Om han vann. Men så vinner jag och så ska han betala 50 000 för mitt kontrakt som jag lagt upp. För jag har ju vunnit matchen. Så var ju det deal. Men då försöker han skriva okej, förlåt. Och sen har inte fan ska jag göra. Jag vet inte fasen han har med stavningen där. Alltså, men han menar väl vad ska jag göra. Och skrev du kan sälja din Natal. För han hade ju din Natal och så kan vi köpa för de pengarna i alla fall. Det är väl alltid något. Och sen skriver han, nej, godnatt, ska sova liksom. Och då vill han dra sig iväg. Kommer säkert aldrig mer att skriva till mig. Och sen skriver han det här, nej, om 2 veckor får jag 50 000. Bara, jo, han kommer väl aldrig höra ta sig. Om hur skriver han ett nytt? Förlåt, min favorit-youtuber, jag är sämst men kan inte förlåt liksom. Jag skulle det ge dig 50 000, vad gaggar grabben om? Kan inte, han menar att han inte kan ge mig 50 000 men jag är hans favorit-youtuber. Men liksom, ja men du kan, man kan ändå inte bara gå in i en wager och inte ha några coins liksom. Så är det.
Ja, jag tänkte börja med en massa wagers på min kanal ju, som ni ser. Och liksom den här grabben, han har skrivit till mig på Twitter, han har skrivit på massa kommentarer också liksom att köra en wager. Tänkte jag bla, då har han väl med jävla coins och så kan vi väl lira en match då, så blir han väl glad. Men så liksom skriver han det här att han har inte ens några coins, så då liksom känner man ju liksom, då kan man ju inte lita på någon av er. Ja. Man kan ju inte lita, för man vet ju inte om ni har coinsen egentligen, kan man ju inte kolla upp det. Och jag litade på att han hade 50 000 och så, men nej, det hade han visst inte. Så om han hade vunnit den där matchen, då hade han fått 50 000 och sådär. Så jag vet inte fasen om det kommer några mer wager-matcher på min kanal i sådana fall då, om kanske ska det vara någon mindre wager, typ 5 000 eller något sånt där, för alla borde väl ändå ha 5 000, för den här grabben hade ju typ 1 000, så jag vet inte fan vad han håller på med, men ja, det verkar väl som jag kommer väl ändå inte få mina 50 000, men det är nog slutet på videon i alla fall. Har ni något förslag eller någonting, eller om ni kan, jag vet inte fasen, men det är slutet på videon. Hoppas ni gillat den som var i alla fall, och ja, det var nog allt så. Hej då!